passa på att gratulera Investor och familjen Wallenberg till höstens vinst i riksdagsvalet. Det är nämligen så att det spelar ingen roll om vi får en socialdemokratisk, en borgerlig eller en nationalistisk regering. För mer inflytande i skola och utbildning, banken, råvaror och industri så får ni lätt politikerklassen här i Stockholm att dansa efter er pipa. Verka utan synas, det är ju familjen Wallenbergs motto. Och som ni vet, antar jag här inne, så grundar sig naturligtvis allt det här i det ekonomiska system. Och där fullföljer ni era roll med råget, får man säga. Det är också fullt naturligt att det här finns en konflikt. Då era intressen står i direkt motsats till oss andra, vi som utgör folket.